Syns min skärm faktiskt, eller? Ja. Den gör det, bra. Då så. Ja, men då kör vi på. Ja, men som sagt, jag jobbar ju som försäkringsförmedlare då inom något som heter Söderberg Partners. Och för att sätta in oss lite på kartan vill jag bara visa en kort sammanfattning om vilka vi är och hur vi jobbar i viss mån. Och det är så här att vi tillhör då ett gäng som jobbar i det här varumärket. Vi finns över hela Sverige. Vi har väl 80 kontor i hela Sverige och vi finns utomlands. Vi finns i England och Spanien och lite här var. Och det har varit en relativt framgångsresa. Vi omsätter ungefär 8 miljarder och vi har 140 000 kunder på, som vi säger, sakförsäkringar. Och vi är alltså inte ett försäkringsbolag, det ska man komma ihåg, utan vi jobbar ju med att hitta de bästa lösningarna, alltså top picks som finns ute på marknaden bland de försäkringsbolag som finns och verkar i Sverige, men också även utomlands. Och tro't om ni vill, men det finns över mellan 25-30 bolag som vi arbetar med. Vi har också en lina in till Lloyds, London, om det skulle vara så att det är riktigt kniviga case, så där kan vi också teckna försäkring. Och det här är ju som ni vet en djungel med försäkringar och då är det bra att vi har Nordens största analysavdelning som jobbar enbart med att titta på vad är bra och vad är dåligt. Som sagt, så att det är väl det som själva korta introduktionen kring det hela. Men det vi ska prata om då, det är ju det här med cyberförsäkring. Och jag ska ge en kort överblick på vad en cyberförsäkring omfattar, dels, och sen prata lite kort om det. Och det här går att prata mycket mer om, så det ser det bara som att vi skummar lite på ytan kring det hela. Och vi vet ju att i Sverige idag får man väl säga att det finns en säkerhetsskuld, som man kan kalla det. Det är så att många bolag idag har ju inte riktigt den IT-säkerheten på plats. Vi är väldigt duktiga på att sätta upp bra lås. Vi är duktiga på att sätta upp larm. Och då vet vi då att även om man, fast man har det, så har man ju också en företagsförsäkring. Och då kan vi se när vi träffar våra kunder att många har inte säkerhetslösningar på plats. Och vi vet ju också att mycket det här kring utbildning är ju superviktigt. Det är oftast kanske ett stort problem är egentligen personalen man har i varje bolag. Där det kan hända saker som jag snart ska ta och berätta ett exempel på. Och då kommer Johanna in och prata mycket om det där sen, här efter mig. Så att en cyberförsäkring har ganska bred omfattning. Det här är en sammanfattning kan man säga. Och det finns olika lösningar. Har man stora bolag, pratar vi alltså miljardomsättning och sånt där, då gör man verkligen skräddarsydda lösningar. Det blir mycket mer komplex riskanalys på vilket behov man har. Man funderar på vilka belopp och så vidare. Och det finns en högre krav på IT-säkerhet från försäkringsbolagets sida. Små och medelstora, jag vill säga, bolag upp till 1 miljard. Där är det, finns det på hyllan produkter, det vill säga det är ett antal försäkringsbolag som har då tagit fram sådana här lösningar där vi kan se att oftast är de ganska ihåliga, ganska låga försäkringsbelopp. Men mer kommer jag till det sen, ska jag visa vad jag menar med det då. Men om vi då tittar i själva innehållet i en cyberförsäkring, som sagt, det är ganska många boxar som man får med. Det första jag vill highlighta det är kring respons och krishantering. För man tänker sig i verkligheten att man kommer till jobbet och sen på morgonen ser man att allting är låst. Det här blir hackat, våra servrar, vi kommer inte åt någonting. Då skapar det ganska mycket stress. Det skapar stress ända upp till ledningsgruppen, för man inser att här kan inte vi göra affärer. Vi kommer inte få några intäkter under den här dagen. Då finns det i de flesta försäkringar något som heter respons och krishantering. Så att man har 24/7 ett nummer man kan ringa till och få hjälp i det akuta arbetet. Det här bolaget då som man pratar med är då ihopkopplat med försäkringsbolaget som har skapat ett avtal med de här bolagen och de tar över frågan och tittar först, hur ska vi hantera det här nu? Man sätter ihop ett team av kanske jurister, man tittar på vad som kan hända, tittar på det akuta i att verksamheten står still. Och sen har man en kontakt med försäkringsbolaget och säger så här ser det ut och så får man en återkoppling sen tillbaks som kund då. Nu gör vi det här och så här går vi vidare. Så det är en ganska viktig del, för det är det första akuta och mest dramatiska som inträffar. Sen får man ju se då vilka verkningar det har blivit av och det kan ju få konsekvenser. Till exempel återskapande av data. Det kan vara väldigt kostsamt att ta in någon datakonsult som kommer in och är det särskilt på helgen kan bli väldigt dyrt. Kanske kan kosta uppåt en 7 000 kronor i timmen. Och då ersätter försäkringen bland annat att återskapa den här datan, den kostnad som uppstår med det.
Vi har ansvarsdelen, ska inte förkastas här, utan det är också en viktig del. Det kan ju dyka upp sedan skadeståndskrav från någon som har blivit drabbad av, alltså tredjemansskada, på grund av att ni har haft ett dataintrång eller kunden haft ett dataintrång. Det innebär också att då kan du få stora belopp att betala i skadestånd. Försäkringen går in och tar det också och tittar på vad som har hänt. Man för också talan för den som ställer kravet. Så det kan bli väldigt, väldigt kostsamt, även den biten. Och så har vi en punkt, eller något som heter avbrott och merkostnader. Och det är ju det som uppstår om vi tar Coop-stoppet som skedde. Och det var ju många hundra miljoner som de drabbades av för att de inte kunde sälja ett enda mjölkpaket. Alltså avbrott som uppstår i verksamhet framför allt, som kanske har mycket e-handel och liknande, det kan bli kostsamt. Vi hade en kund i höstas som tydligen då hade tecknat en cyberförsäkring. Hade han inte haft en cyberförsäkring på plats, då hade de gått i konkurs. Så att försäkringen hjälpte dem att kunna överleva det här dataintrånget. Och jag hade också en kund, för att ta ett exempel på en verklig skada. En kund som jobbar med fryslager. De har stora fryslager och de hade en egen server. Den blev hackad och de kunde inte göra någonting. Så allting stod stilla. Och efterarbetet på den skadan, det landade nästan på 1 miljon i kostnad ungefär innan de kom upp och kunde köra igen. Så att det var oerhört bökigt. Och då är det superviktigt att ha en bra avbrottsförsäkring som täcker med en bra, så att säga, tid för att man kan få ersättning. Sen har vi lite andra godbitar, till exempel utpressning, och det kan ju vara lite konstigt, men försäkringen faktiskt kan betala ersättning för den kostnaden som den här hacken ställer för att kunna låsa upp systemen. Och det är ju på ett sätt inte bra att, så att säga, främja den marknaden, men i vissa fall, som det här fallet vi pratade om, den här kunden som nästan kunde gå konkurs, så var man tvungen att göra det. Problemet med den saken är att de här som då håller på, hackarna, de gör inte det av vänlighet direkt. Utan risken är ju då att de kommer igen och ser att ja, men här fick vi pengar. Och då kanske de säljer om det här till någon annan, eller man använder sådana här material man kommit över till att göra mer pengar på det. Och då är det också bra att hackare, de är ju väldigt skickliga. De kan komma in och kanske kan se en PDF i systemet att här finns till och med en försäkring tecknad. Då kan man använda sig av det beloppet till att ställa krav på ränsomsumman, så att säga. Så att det är inte heller så bra. Så att man ska inte fronta med att man har tecknat en cyberförsäkring. Det är ingen bra idé. Ja, och så finns det massa kostnader att återställa datan, som sagt, och extra kostnad för övertidsarbete kan ersättas med mera, med mera. Så att sammantaget, ett dataintrång kan ju liksom påverka många delar i ett bolag, och det gör att den här försäkringen är lite så att säga en hybrid på vad som händer. Så det är väl ungefär så jag tänkte säga om den saken. Man kan prata om notifiering, man kan prata om myndighetsutredning, så det finns ganska mycket. Men det är en väldigt bred försäkring om den är rätt tecknad. Och på Söderberg då, så vi har ju sagt att man har väldigt mycket kunder, och vi har ju sett det här problemet ganska många år och pratat ganska länge om att dataintrång kanske är det största problemet som kommer vara framöver, vilket vi nu ser. Och nu först nu märker jag på kunderna att man börjar bli liksom skraj för det här. Och det har varit faktiskt svårt förut att få kunden att fatta, och det kan vara att man inte förstår risken. Det är något konstigt. Jag har en IT-leverantör som levererar min säkerhet och så vidare. Men hur som helst har vi i alla fall tagit fram en ny upphandlad produkt via oss. Vi har utnyttjat vår storlek med alla de kunder vi har, så att vår nya försäkringsgivare och leverantör nu kommer vara Zürich från den 1/5. Och vi har gjort faktiskt en väldigt bra försäkring. För att komma in i en försäkring då, så krävs det också vissa saker som man måste ha på plats. För det är klart, som jag sa, att man har en låst dörr, så kan det ändå komma in med någon kofot. Och här är då liksom de kraven som ställs på våra kunder. Det finns ett antal frågor som man måste kunna svara rätt på, så att säga. Skulle man ha en mer komplex lösning, eller att man sätter inte passar in den här produkten, då blir den här listan mycket, mycket längre. Och då måste man se till att få det på plats. Och det är här som Grid Hard kan komma in och hjälpa kunderna med att säkerställa så att man har rätt säkerhet på plats. Och Johanna kan hjälpa till med utbildning, som är en väldigt viktig del i själva skadeförebyggande arbetet mot dataintrång.
Så det här är ett antal frågor som sagt som ska svaras rätt på. Och sen har vi då ett antal, ja, sen har vi då en olika nivåer på vilken storlek på kunden som vi pratar om. Men då utgår en fråga nummer 7 om man är upp till 250 miljoner i omsättning. Sen har vi ett gäng, i den här lösningen ska vi säga, ett gäng olika typer av verksamheter som inte går att försäkra på det här sättet, utan i sådana fall då måste man titta på varje kund för sig om man nu skulle ha sån här verksamhet. Men allt går att lösa på något sätt. Det kan komma att kosta lite mer. Och då kanske frågan inställer sig, vad kostar en cyberförsäkring? Vi gjorde ett test igår på ett bolag som omsatte 40 miljoner och vi satte ett försäkringsbelopp på 10 miljoner. Och den kostar runt 20, mellan 23 och 25 000 kronor per år. Så det är inte så här superdyr försäkring mot det skyddet man får i det här fallet. Sen har man ett problem då, som jag sa från början. Alltså det finns en uppsjö med produkter på marknaden och hur ska man då veta vad som är bra och vad som är dåligt? Och det är här kanske våran så att säga lite sales pitch kommer in. Det vill säga att vi jobbar ju med analys för att hitta de här top picken som finns på marknaden. Och för att visa ett exempel, för det kan ju vara så att ja, men vi har ju tecknat en försäkring i Länsförsäkrar på cyber, det känns ju bra liksom. Eller vi har tecknat en försäkring i If, som också, alltså jag tar de två stora bolagen som många är försäkrade i. Och för att visa då utifrån en villkorsanalys, och då jämför jag med vår upphandlade produkt som jag nyss har pratat om. Och då ser det faktiskt ut så här. Nu kommer jag inte gå igenom varje moment i det här, men ni kan ju förstå rent pedagogiskt att det grönt är bra och rött är mindre bra. Så det här har jag jämfört då Länsförsäkringars stora försäkring, hur vi ser på den kontra den lösning vi har gjort. Och tar vi då If till exempel så ser det inte så mycket bättre ut. Så det jag vill säga med det här egentligen är att visst, jag har en sån här cyberförsäkring på plats. Men risken är att man invaggas lite i falsk trygghet, att det finns ganska många hål som man måste vara vaken på om nu skadan inträffar. Så det är väl det här lilla medskicket jag har i det här fallet. Så att det här som sagt är en väldigt light genomgång av cyberförsäkringen och det finns säkert frågor som vi kan ta sen möjligtvis. Och jag kommer ju då finnas tillgänglig för det här. Det kan ju vara så att någon ändå skulle vara intresserad av att titta på en lösning för det bolag man jobbar i och så finns jag ju tillgänglig såklart via den mejladressen eller per telefon. Så att det var vad jag tänkte säga. Så långt. Stort tack Mikael här för ditt bidrag. Intressant ämne det här och som Mikael säger, det går ju bra att höra av sig direkt till honom eller gå igenom oss på Gridart så slussar vi er rätt för att hjälpa era kunder såklart med de här frågeställningarna som jag misstänker dyker upp mer och mer. Jag ska tillägga att jag nämnde inte det i början av webbinariet här att har man frågor och liknande så går det bra att spara dem till efter Johannas presentation på UseCure, för då kommer vi ha en liten Q&A-session med lite frågor och sådär. Så att det finns möjlighet att skriva sina frågor direkt här i webbinariet. Annars så tar vi dem givetvis senare, vid senare tillfälle. Det går ju bra att höra av sig direkt till någon av oss här på Gridart också. Så att jag passar då på att som sagt återigen tacka Micke här och sen så lämnar jag över med varm hand till Johanna på UseCure så ska hon berätta lite mer om hur man faktiskt proaktivt kan jobba med utbildning för att inte hamna i den här fällan av att till exempel klicka på saker och liknande. Men som sagt, över till dig Johanna. Tack Simon och tack Mikael. Jättebra presentation. Jag heter Johanna, jag är account manager på UseCure. Vi är en plattform för cybersäkerhetsträning, en human risk management-plattform. Så vi är helt fokuserade på att öka medvetenheten bland slutanvändare och att minska den mänskliga risken i företag. Så jag ska dela min skärm här. Så jag kommer att gå igenom vår plattform idag. Jag kommer även att visa en ny produkt som vi nyligen har lanserat. Och kommer även att diskutera hur vår plattform kan hjälpa till att fylla några av de krav som cyberförsäkringar bland annat ställer. Men lite kort om oss först. Vi är då en human risk management-plattform. Vi har designats för MSPer för att vara väldigt automatiserad, användarvänlig och lätt att komma igång med.
Vi lanserade plattformen 2016, så vi har funnits i 8 år nu. Och vi är baserade i Manchester, men vi arbetar med MSP världen över. Och vi utbildar över 200 000 slutanvändare över hela världen idag. Med Great Hertz har vi samarbetat sedan 2021. Och vi blev nyligen utsedda till snabbast växande leverantör inom Channel Program. Så ja, när det kommer till human risk management och den mänskliga utmaningen som finns, så är det ju först och främst som Mikael nämnde också, phishing-hot ökar ju mer och mer, som ni är bekanta med. Och inte bara i kvantitet, men även hur sofistikerade phishing-mail idag är. Det ser helt annorlunda ut idag än för bara några år sedan. Och nu har vi ju AI också, så det är väldigt lätt för cyberkriminella att skapa en sofistikerad, väldigt personlig attack som tilltalar mottagarna. Ett exempel på en phishing-attack som skedde ganska nyligen är till exempel Mariestads kommun. De tog emot ett mejl där de ombads att betala en faktura. Och det slutade med att de förlorade 1,6 miljoner i den här attacken. Så det är bara ett exempel. I och med att det finns så mycket teknologi som man kan sätta på plats. För man kanske har korrekt infrastruktur när det kommer till den tekniska biten. Så det kan hända att användarna blir lite nonchalanta till det. Man tänker, men vi har en MSP, de har lagt in alla säkerhetslager som krävs tekniskt, så jag är nog säker. Men siffrorna visar att så är inte fallet, phishing ökar hela tiden, så det är såklart väldigt viktigt att användarna är medvetna. Och sen en sista del kring den mänskliga utmaningen är ju just det som Mikael pratade om också, att cyberförsäkringar och andra standarder kräver en viss efterlevnad, att man måste leva upp till vissa standarder när det kommer till just cybersäkerhetsträning och användarmedvetenhet. Så varför bör man använda sig av en HRM-plattform? Jo, för att få träningen att fastna. Traditionellt sett så har träning kanske sett lite annorlunda ut, att ofta har det varit att man kanske får en lång presentation nu som då för att påminna de anställda om vad de bör tänka på. Eller att kanske företaget har haft en lösning på plats. Men ofta har det kanske varit att man får ta massvis med kurser på en gång för att checka de här boxarna. Så det blir mer en tick a box exercise än att faktiskt hålla den här informationen fräscht i minnet. Så genom att använda sig av en HRM-plattform så kan man köra ut regelbundna korta kurser som maximerar lärandet utan att hindra produktiviteten. Och det är också det som forskning visar, att är det bästa sättet för att få informationen att fastna helt enkelt. Genom att använda sig av en plattform så kan man även täcka alla de väsentliga bitar som krävs. Så i U-Secure så har vi 4 olika lager av användarfokuserad säkerhet, som jag kommer att komma till på nästa slide. Och sen tredje anledningen, för att uppnå efterlevnad. Genom att använda sig av en plattform så får man ett track record med alla sina anställdas prestationer, hur det har gått för dem, och man kan mäta effekten av träningen och förhoppningsvis visa upp en riskminskning över tid, och att man tar de nödvändiga steg som krävs för att minska risken. Så U-Secure då. Vi har 4 huvudfunktioner i plattformen, och som sagt, plattformen är designad helt för MSPR, så den är väldigt automatiserad, och att komma igång med alla de här bitarna brukar ta under 20 minuter, och sen körs plattformen i princip av sig själv. Och licensieringen är flexibel också för MSPR. Så vi har 4 huvudfunktioner. U-Learn är vårt kursprogram. Det är vår utbildning helt enkelt, och det som är unikt med vårt träningsprogram är att det fokuserar på alla användares svagaste områden först. Så alla träningsprogram är skräddarsydda till varje individ. Och hur det här fungerar är att alla användare tar först emot ett gapanalys frågeformulär
med olika frågor kring cybersäkerhetsämnen. Och tack vare det här så kan man se och kartlägga var varje persons kunskap finns. Så om Pelle till exempel fick lägst poäng när det kom till phishing, så kommer hans träningsprogram först att fokusera på phishing, för det är hans största riskområde. Om Anna får lägst poäng kring arbete på distans, så då kommer kursprogrammet att skräddarsys efter hennes behov helt enkelt. Och det som vi rekommenderar också då är regelbunden kort träning. Vi rekommenderar en kort kurs i månaden för att hålla det fräscht i minnet hos användarna, så att de inte faller tillbaka i gamla vanor. UFish är vårt phishing-simuleringsverktyg. Så det är ett sätt att testa kunskapen som användarna har fått från sina kurser, och genom att ta emot regelbundna simulerade phishing-attacker. Så det här är ett sätt att se hur risken ser ut i företaget. Hur benägna är användarna att klicka på länkar som de inte borde klicka på. Skriva in sina uppgifter i i fält där de inte borde. Inte för att skämma ut användarna på något sätt, utan för att se hur risken ser ut. Och sen förhoppningsvis kunna spåra den över tid. Och se hur medvetenheten förhoppningsvis går till det bättre allt eftersom användarna får mer träning och tar emot mer phishing-simuleringar. Bara det faktum att man vet om också som anställd att det här är något som vi testas på nu som då. Så gör att man blir mer medveten om alla mejl som landar i ens inbox. U-Policy är vårt policyhanteringsverktyg. Det är ett sätt att hantera dokument. Så det här kommer efterlevnadsbiten in lite. Att man U-Policy ger in ett sätt att hantera alla sina policies på ett och samma ställe. Man kan automatisera utchecken av dem till de anställda, spåra signaturer och automatiskt påminna användare om att signera. Så man får ett track record där man kan se precis var, när varje person har signerat vilket dokument. Så det är bra för efterlevnad helt enkelt. Sen U-Breach är vårt dark web-övervakningsverktyg. Så det som händer ofta nu i phishing-attacker också är att de cyberkriminella letar på dark web efter läckta uppgifter från dataintrång. Sen tar man kanske de här läckta uppgifterna, matar in dem i ChatGPT till exempel, och så kan man skapa en skräddarsydd attack. Och tjänster har ju dataintrång hela tiden. Så U-Breach är ett sätt att hålla koll på vilka anställda som har varit involverade i dataintrång och vilken typ av information som har läckt i de intrången. Så U-Breach, det är en direkt integrering med en tjänst som heter Have I Been Pwned. Så det som U-Breach gör är att den skannar varje användares, varje anställds e-postadress och berättar sedan om någon av de här anställda har använt sin jobbmail utanför jobbet på hemsidor som sedan har haft dataintrång. Som jag till exempel registrerade mig på en månad med Spotify och använde min jobbmail. Och sen om Spotify hade dataintrång så skulle det dyka upp i U-Breach i vår plattform. Så det skulle stå då att Johanna var involverad i ett intrång med Spotify där hennes lösenord, hennes namn, hennes användarnamn läckte. Så det här är standardversionen av U-Breach. Men vi har faktiskt lanserat en ny produkt som heter U-Breach Pro. Så det är vår egna databas som vi har byggt där och underhåller. Så vi har jobbat på det här över det senaste året. Så U-Breach innehåller lite fler funktioner än standardversionen. I U-Breach Pro så kan man få direkta notifieringar om nya intrång. Så de här intrångsvarningarna kan gå ut antingen till de drabbade användarna direkt. Eller till admins eller till MSP:n, det är så som man vill. Man kan få mer information om de här intrången, så man kan till exempel se delar av den data som har läckt. Så man kan se till exempel första bokstaven i lösenordet och sista bokstaven. Så man kan, det är också ett sätt att se om användare återanvänder lösenord, vilket de såklart inte ska göra. Och när man har blivit varnad om ett nytt intrång så kan man åtgärda det då. Så det kan man göra på olika sätt och resten av plattformen kan hjälpa till med det. Så först och främst om ett lösenord har läckt till exempel så bör man ju säga till användaren att uppdatera sitt lösenord.
se till att du inte använder just det här lösenordet som har läckt till alla dina jobbkonton eller någon annanstans. Och sen kan man, ja, som sagt, använda resten av plattformen för att hjälpa till att åtgärda det här. Kanske man vill påminna användaren om hur de sätter ett säkert lösenord. Då kanske man vill skicka dem en kurs kring det. Kanske det finns en företagspolicy som handlar om just hur användarna bör hantera sin e-post eller sina lösenord. Då kanske man använder U-policy för att skicka ut den policyn igen. Sen kan man åtgärda det här eller markera intrånget som åtgärdat. Så det är bra för efterlevnadsbiten där också, att man kan visa att vi har tagit de nödvändiga åtgärder här för att minska den här risken och det här intrånget åtgärdades på vilket datum det nu är. Vad var nästa slide här? Ja. För kunder så det kan vara lite knepigt med dark web. Det kan vara lite luddigt. Många kunder kanske inte riktigt vet vad det handlar om. Så det är viktigt när man pratar med kunder också att sätta det här i kontext, berätta en story, att just det här som jag berättade innan, att ja, din information ligger där ute och att den kan användas just i phishing-attacker. Och som ni kan se här så 86% av alla dataintrång så innehåller stulna uppgifter inklusive användarnamn och lösenord. Och vi har ett verktyg som hjälper till med det här också, att visa det här till kunden. Vi har gratis intrångsrapporter som man kan köra på vilken domän som helst. Det genererar en rapport på bara ett par sekunder som man sen kan ta till kunden för att visa att så här många av era e-postadresser har varit involverade i dataintrång. Och här är några exempel på era användare och exempel på deras lösenord som har läckt. Så man kan ge det svart på vitt och det ger en bättre förståelse till kunden då. Så de här intrångsrapporterna så har man som MSP tillgång till. De är helt gratis. Man kan köra så många som man vill. Man kan göra det här innan man uppgraderar till U-Bridge Pro också. Som sagt så är vi helt MSP-fokuserade. Så vi har skapat ett ekosystem för MSP:er och försöker hjälpa till så mycket som vi kan. Så varje MSP hos oss så får en egen account manager. Account managern kan hjälpa till så mycket eller så lite som ni vill. Vi hjälper gärna till att köra demos för slutkunder, köra intern träning, hoppa på supportsamtal och så vidare. Sen har vi även en live chat där vi vanligtvis svarar på under 3 minuter. Vi har även gratis marknadsförings- och försäljningsverktyg. Och vi har möjligheten att skapa ett marknadsföringspaket till er som MSP med er egen logga på. Så det kan vi göra. Sen har ni även tillsyn eller insyn i vår roadmap. Så det går bra att se vad det är vi jobbar på för tillfället. Vilka nya funktioner vi funderar på att, eller vi planerar att lägga till. Och man kan även komma med egna önskemål om nya funktioner som man skulle vilja se i plattformen. Så vi kommer snart till Q&A här. Jag tänkte bara nämna innan också att vi nyligen körde en fallstudie med IT-visionären som är en av Gridhearts MSP:er som var väldigt positiv. Så Patrik säger här att med hjälp av Usecure cybersäkerhetsträning så har det förbättrat IT-visionärens kunders förmåga att hantera potentiella hot. Och att använda vänligheten i plattformen gör så att medarbetarna lätt kan ta in ny information om cyberrisker som annars kan vara rätt svårbegripliga. Och det är, ja, det är precis det som är syftet med plattformen. Alla utbildningar är ju designade för att vara för gemene man. Det är inte för IT-professionella på det sättet. De passar för alla helt enkelt. Så det här är sista sliden. Om man vill, om ni inte redan är en MSP hos oss som har ett NFR-konto, så kan ni skanna den här QR-koden för att registrera er och då får ni ett gratis konto hos oss. I det här kontot så kan man testa alla funktioner internt som MSP så mycket som man vill bekanta sig med plattformen. Och i det här kontot så kan man också hantera alla sina kunders konton från ett och samma ställe. Så registrera er via den här QR-koden. Det går även bra att arrangera en demo. Och,
ja, som ni kan se här. Fakturering eller licensieringen är flexibel och månadsvis. Det är ingen bindningstid, så det går lätt att prova på. Och som MSPR så kan man även erbjuda sina kunder 2 veckors gratis provperioder. Men ja, jag tänkte, vi har fått lite frågor här som jag tänkte svara på nu, och jag kommer även att ta in Simon och Mikael. Så vi ska se här. Tack Johanna. Ja. Presentationen. Väldigt intressant. Så att jag vet inte, som sagt, välkommen kanske. Eller om du hade frågorna där, så kan vi ta dem. Ja. Som har dykt upp. Ja, men jag har ett par frågor. Jag kan ju rikta dem till dig kanske. Så första frågan här är hur man kan se till att kunder stannar kvar med Usecure på lång sikt. Jo, men och rätta mig om jag har fel Johanna, du som är expert på tjänsten här. Men i och med att ni har byggt ett gediget bibliotek med kurser, så är det ju designat för att användas på lång sikt. Så som Johanna nämnde tidigare i presentationen, att rulla ut en kurs en gång i månaden för att skapa den här kontinuiteten gör ju att man hela tiden håller det här fräscht i minnet hos slutanvändarna. Så att tanken är att man rullar, jag tror att det är 36 kurser så som det ser ut idag va? Exakt. Så att man kan rulla det här under ja, i så fall 3 års tid om man bryter ner det. Och på så sätt bygger man successivt upp de anställdas kunskaper inom cybersäkerhet. Och i och med att ni kontinuerligt uppdaterar ert innehåll och hela tiden följer med i det som sker runt omkring oss. Så på så sätt så som sagt så hjälper man användarna att förstå just de aktuella riskerna med det här. Sen går det ju att kombinera det här med phishing-simuleringar, också något som Johanna pratade om. Det tror jag ingen kan få för många av, håller på att säga. Det är klart att man inte vill ha riktiga sådana i sin inbox som är kluriga, men samtidigt så som sagt, se till att bygga upp det här för de anställda. Och lite grann återigen kopplat till NIS 2, något som kommer vara ett krav framförallt för företag som verkar inom samhällskritiska branscher. Så det är också värt att ha med sig här när man funderar över en utrullning nu till sina kunder, att framförallt se till att börja med dem som man nu vet med sig att här bör man liksom lägga lite extra fokus. Och det kan vi hjälpa till med, en sån typ av genomgång kopplat till just NIS 2. Så hör av er bara till oss på Gridart, er kontaktperson, så tar vi även en sån dragning. Superbra. Sen en snabb fråga här är om det finns specifika branscher som vi tenderar att se att använda cybersäkerhetsträning mer eller Usecure mer. Vill du ta den? Ja, men absolut. Det enkla svaret är väl egentligen att alla branscher har behovet. Det spelar egentligen ingen roll. Kunskapen ser oftast väldigt olika ut från individ till individ. Det är ju inte kopplat till huruvida man är verksam inom finansbranschen eller industrin eller sjukvården, utan det kokar ner till hur pass kunnig slutanvändaren är, och det är hela tiden den som är den största risken när det kommer till just cyberattacker. Att klicka på fel länkar, fel saker, 80% av allt som kommer in den vägen. Så det är värt att ta med sig också. Exakt. Jag har ett par frågor till Mikael här som jag kan ställa. Så för de kunder, Mikael, som tänker att jag har ju en IT-leverantör som sköter säkerheten, varför behöver jag då en försäkring? Vad har du att säga till dem? Ja, men det är ganska vanlig så att säga, invändning när man börjar prata med kunder om det här.
Nej, men, och det är ju bra att man har en IT-leverantör och så. Det man kanske behöver kika lite grann i, vad har man för SLA med den kunden för avtal? Och har man till exempel en stor leverantör som kanske Microsoft, ja, men då sätter de ju 0 kr. De tar inget ansvar alls för det som skulle kunna inträffa. Alltså, du har ingenting att hämta därifrån dem. Och det kan vara att man har man kanske kan vara med och ersätta den liksom, omsättning man har mot den här leverantören. Så att det är ganska begränsat skydd. Så därför, alltså alla som du sa Simon, alla drabbas ju. Så att det finns liksom, ja, det här, det är liksom att landa mjukt att ha en cyberförsäkring i botten. Du landar mjukare än att du inte haft det så att säga. För att det vet vi ju att det kommer inträffa. Det är bara fråga om när egentligen. Det är ju min känsla. Och en till fråga här som är lite liknande, kanske för företag som är väldigt små så kanske de tänker att det kommer inte att hända oss. Ja, men exakt. Nej, men Är det lite samma där eller? ja, men liksom, stora bolag, liksom, de har ju resurser själva. De har ju kanske en hel IT-avdelning. Eller kanske om vi tittar på Sörö Partners så har vi en IT-avdelning som hela tiden jobbar med det här. Men och det där vet ju de här hackarna att det där är ju mycket klurigare att komma in och komma åt, även om de kan göra det. Så att, då har vi ju sett en tendens att man går ner nu i segmentet och tittar på små och medelstora företag. Och är det inte så stort bolag, såklart, du har inte finansiella resurser. Ungefär som jag sa, ta exempel om det som kunde gå i konkurs. Alltså, du är ju mer utsatt egentligen. Dels har du inte kunskap och du har ingen egen IT-avdelning. Så att oavsett storlek, alla kan bli drabbade och det kan bli oerhört kostsamt. Och sen en sista till Mikael bara. Täcker företags avbrottsskydd det som cyberförsäkringar täcker? Nej, och om man tittar i sitt företagsförsäkringsbrev så står det ju avbrott och då tänker man kanske, ja men det var ju bra. Jag får ju ett avbrott på grund av dataintrånget, men det undantas ju i villkoret i företagsförsäkringen. Så därför måste man komplettera med en sån här cyberförsäkring som innehåller ett bra avbrottsskydd också. Så att det ska man komma ihåg. Jag glömde säga en grej förut faktiskt som egentligen inte har så mycket med det att göra, men oftast, eller det man vill komma åt, det är ju pengar i ett bolag. Ett sätt är ju att ställa liksom utpressningskrav. Men vi ser också exempel på när man via phishing eller vad det må vara kommer åt och ställer om kontonummer och sånt här. Det som en cyberförsäkring inte ersätter, som jag sagt förut, det är själva inkomstförlusten för en sån sak. Och då måste man in och teckna en annan typ av försäkring som komplement till cyberförsäkring. Och det är något som heter crimeförsäkring, kriminalitetsförsäkring. För den tar den ekonomiska förlusten, den faktiska pengarna försvunnit på kontot. Bara lite så här tillägg som jag glömde säga förut. Nice. Och sen en sista fråga här, jag kan ta den angående U-Breach, bara mer produktspecifik fråga här. Det är en fråga om det finns schemalagda rapporter för de här dataintrången eller om det bara är de här intrångsvarningarna som kommer via mail. Så det finns rapporter, man kan ställa in dem att schemaläggas att gå ut månadsvis, kvartalsvis, årsvis. Så man får en snygg PDF-rapport som visar alla intrång som skedde under den tidsperioden. Hur många det var jämfört med den tidigare perioden. Hur många som var användare som fanns i systemet och hur många som var icke-systemanvändare. Och även alla de här tjänsterna som där användarna har förekommit i intrång som listas där i de här rapporterna. Men det var det var allt som jag hade här. Om det kommer in fler frågor så kan vi svara på dem via mail sen. Jordan, I think that's it. Stort tack alla medverkande idag och hör gärna av er antingen direkt till någon av oss tre här eller som sagt om ni går via Gridart så vi ger kontaktperson eller vår support så ser vi till att slussa er rätt med era frågor. Återigen, tack och bock. Tack, tack. Tack så mycket. Tack och hej. Tack och hej.